Ja, jag tycker det är ju väldigt bra och det är utmärkt att man börjar göra det faktiskt. För att nu måste man ju få klarhet i vad som har hänt. Och det är ju så mycket, många rykten och så många som döms på förhand här. Så jag tror också att akademins medlemmar har varit fullständigt ovetande och okunniga om att det som de har, de pengar som har gått till hustrur och andra och deras verksamhet, att det har varit jäv. Så att för dem så tror jag att det, eller för alla, är det väldigt viktigt att klara ut vad det här är. Och det handlar väl om att akademin är en så speciell organisation, det är ingen stiftelse, det är ingen myndighet, det är, vad är det egentligen och vad får de göra egentligen? De har ju varit väldigt själva väldigt tydliga med att de får bestämma över sina pengar, punkt slut. Ingen annan som kan lägga sig i det där. Och det får man väl klara ut nu om det är på det viset eller inte. Tycker du att det är en naiv inställning att man inte har förstått vidden av det här? Jättemycket, väldigt, väldigt stor naivitet i alla möjliga fall här har det varit. Och också en lite suverän inställning att man står över andra lagar och regler och sådär. Och det är möjligt att det är så. Jag kan inte säga, men jag är helt övertygad om att medlemmarna i Svenska Akademin har inte uppfattat att det är jäv att man donerar pengar till behjärtansvärda ändamål, som även om det råkar vara någon ingift eller ledsagare eller fru eller man eller något inblandat. Utan har det varit bra saker, har det varit bra projekt, så har man, tror jag, utan problem givit pengar. Vi får uppgifter själva nu bekräftat att den så kallade kulturprofilen då med nära band till Svenska Akademin inte har tilldelats någon form av brottsmisstanke ännu, uppger hans advokat. Det får vi just nu. Och Ekobrottsmyndigheten är ju på grund av förundersökningssekretessen vill man ju inte prata om varken brottsmisstankar eller brottsmisstänkta nu. Även om vi utifrån den medierapportering som har varit förstår vilka personer det handlar om. Ja, nej, jag förstår det. Det är klart att det tar väl också tid innan man har botaniserat ordentligt i det här, de här mellanhavandena och vad som är brott och vad som är jäv och var på skalan det här ligger. Det är intressant att, tycker jag, veta, är det jäv när Svenska Akademin donerar pengar eller pengar ur stiftelser som de förfogar över till personer som är de närstående? Mm. Det är väl det. Det är så, då man får utröna nu huruvida det är jäv eller ej. Vet du, Maria Schottenius, om det finns kunskap om innehållet i den här advokatutredningen? Vissa saker har ju läckt ut under tiden, framförallt till er på Dagens Nyheter. Men vet vi mer detaljer kring den och vad den faktiskt ger vid handen? Nej, inte. Jag vet inte mer, men... Men jag vet ju att den tillsattes då på ett sätt som inte samtliga medlemmar i Svenska Akademin gillade. Och så att det var ju Sara Danius projekt, kan man säga, som också skapade den konflikten. Och sen har ju den utredningen kommit fram till att saken bör polisanmälas för att man ska kunna se vad som är inom lagens märken. Och det tycker ju nu akademin själva också. Det är ju väldigt bra. Det är ju de som har lämnat över den. Det här är väl en, så att säga då, för Sara Danius, som du säger, som har drivit det här, ärendet eller advokatutredningen som delat akademin. Nu får de personerna som förordat den här utredningen någon form av bekräftelse på att misstankarna ändå var riktiga, även om det här är naturligtvis då bara en förundersökning som inledd. Men man har ändå sett uppgifter i advokatutredningen som gör att man ändå vill gå vidare och utreda det här mer. Absolut. Och jag tror också det handlar väldigt mycket om att klargöra det, eftersom akademin har en sån underlig mellanställning i samhället. Och nu allt fokus på dem. Vad får de göra egentligen? I vilken utsträckning måste de följa lagar och regler som andra människor måste följa? Och i samhället, vad är det som gäller? Mm. Så det är ju intressant.